أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أشهد أنه أدى رسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صلِّ وسلِّم وزِد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللو بريس أكتك سمهيت تلكم الله سبحانه وتعالى يتكر honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att belysa vårt hjärta med iman och med Koran så att vi kan se en bättre väg fram till det nästkommande inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen i kapitel 2, i början av kapitel 2, där han samtalade med änglarna. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةٌ قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. الله سبحانه وتعالى säger till änglarna, jag kommer att sätta en ställföreträdare på jorden. Änglarna blir lite förvånade. Kommer du att ha eller sätta någon ställföreträdare på jorden som kommer att ställa till sädesfördärv, spilla blod, ta död på andra? Så säger Allah subhanahu wa ta'ala till änglarna, jag vet det som inte ni vet. Jag har den kunskapen som inte ni har. Så att, vad är syftet med vår skapelse? Det är att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Det är syftet med skapelsen. Och det var det vi snackade om för 4 veckor sedan som vi var här. Att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala på rätt sätt och rätt metod. Allah har skapat oss och satt oss på jorden som en ställföreträdare. Och den gången jag har ett företag, och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Den gången jag har ett företag och jag anlitar någon som skulle ta hand om företaget åt mig. Då väljer jag ut en person som jag vet om att han kommer att utföra jobbet väl. Han kommer göra det på det sättet som gynnar mig som ägare. Och Allah subhanahu wa ta'ala till honom tillhör det bästa exemplet. När han har skapat oss, när han vill av oss att vi ska lyda honom, följa honom, så skickade han till oss olika profeter genom tiden och olika böcker. Från Nuh alayhi salam, Noah, som ni kallas på svenska, fram till profeten Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Och det här Koranen som vi har fått från Allah subhanahu wa ta'ala är egentligen inte vad som helst. I den här Koranen har vi underbara saker. Allah subhanahu wa ta'ala berättar för oss hur vi ska leva, på vilket sätt vi ska leva, vad är meningen med livet, hur kan vi vinna ut livet på det bästa sätt, hur Allah subhanahu wa ta'ala straffade de föregående nationerna som inte lydde honom, vad är det för belöning som jag kommer att få om jag lyder Allah. Detta är kortfattat vad Koranen bygger på. Lära oss vad är det vi ska göra. Ta en lärdom från andra och se det nästkommande. Se det nästkommande hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är inte vilka berättelser som helst. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 12: Nahnu naqussu alayka ahsan al-qasas. Vi berättar för dig de bästa berättelser. Eller de bästa berättelsen berättar vi för dig, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och vad är det meningen att vi ska läsa de här berättelserna? Det är att vi ska lära oss någonting som är till nytta för oss i detta liv och i det nästkommande liv. Många gånger så säger man,
mannen, jag lever på det här jorden bara tillfälligt. Jag måste njuta, jag måste leva mitt liv, jag måste göra vad jag ska. Och man glömmer meningen med varför vi finns på den här jorden. Varför har Allah subhanahu wa ta'ala valt mig och dig för att existera i Sverige? Det är en punkt som vi bör ställa till oss själva. Det var ingen sån på mofo. Det är inte slumpmässigt. Allah subhanahu wa ta'ala, hans kunskap som är azali innan han skapade någonting överhuvudtaget, visste han att Bilal kommer sitta i Halmstad idag så, som denna dagen. 16, före den 16, 2012. Han visste allting. Allah subhanahu wa ta'ala. Och han nedskrev det. Han bad pennan att skriva ner allt som kommer att hända fram till domedagen. Så att om vi gör någonting som är gott så är det för vår andel. Det är vi som vinner på det. Det är vi som vinner av den här goda handlingen som vi gör hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vi vinner ett paradis. Vi vinner det nästkommande hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så meningen med att du och jag finns på jorden allmänt, exakt i Sverige och idag i Halmstad, det finns en mening med det. Att vi ska vara positiva. Vi ska vara den människan som ger nytta till människor. Vi ska vara de människor som är positiva. Vad är egentligen att vara positiv? Om man tänker vanlig definition, om vi inte går in i den religiösa definitionen, att vara positiv, det är att utföra handlingar, att utföra en handling, jobb, som inte får mig att vara lat. Som inte får mig att vara lat. Jag ska vara positiv i ett samhälle som jag befinner mig i. Som gör att jag tillför nytta till mig själv och till min omgivning. Som jag kan ge till andra människor. Det är att vara positiv allmänt. Från den religiösa definitionen så är det att vara positiv invändigt och hjälpa andra. Och är till nytta till andra ifrån en religiös perspektiv. Där jag säger och gör detta enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. Det som får mig att utföra handlingen är tron på Allah subhanahu wa ta'ala. Och det som förväntar mig hos Allah subhanahu wa ta'ala är livet efter detta. Det är den religiösa kortfattad definition av att vara positiv i ett samhälle. Vem är egentligen en positiv muslim? En positiv muslim är den muslimen som utför goda handlingar. Som är till nytta till sig själv. Till nytta till sin omgivning. Oavsett var man befinner sig. Jag säger oavsett var man befinner sig. I sitt hemland. I Mekka, i Medina. I Sverige, i Stockholm. I Holland, i Europa. I USA. Även om man befinner sig på månen. Så ska man vara till nytta till det samhället vi lever i. Och exempel har vi fått från en rad olika koranverser från Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss och berättar för oss olika verser i Koranen. Men innan vi går in på olika berättelser som bevisar vårt tillstånd i jämförelse med deras tillstånd. Så har Allah subhanahu wa ta'ala sagt i Koranen kapitel 3 vers 111. Säger Allah subhanahu wa ta'ala: Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ni var det bästa samfundet som kom ut till människorna. Ni påbjuder till det goda och förbjuder det onda. Ni kallar till det goda och förbjuder det som är dåligt. Vill vi vara de bästa så måste vi se till att agera på det sättet som Allah subhanahu wa ta'ala definierar oss i Koranen. Och likadant så Allah subhanahu wa ta'ala drar ett exempel i Koranen. Subhanallah, när Allah drar ett exempel i Koranen, om vi hade bara förstått det här exemplet så som vi bör göra, så som följeslagarna gjorde, så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och människorna efter honom förstod den, wallahi vårt liv hade varit lite helt annorlunda. Det hade varit en ändring på 180 grader egentligen. Men vad är det som gör att vi inte ändrar vårt tillstånd? Vad är det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss egentligen? Enligt kapitel 13. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ändrar inte tillståndet hos något folkslag förrän de ändrar sig själva. Så Allah kan, han kan förändra oss. Men han väntar på att vi ska förändra oss till bättre för att han ska ge oss det som vi förtjänar och som vi kan må bäst utav. Han vill se en ändring på mig. Och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Likadant om jag har ett litet barn. Jag kan ge honom pengar.
Jag kan ge honom det han vill. 75 spänn för att fylla på sitt kompis. Eller 100 kronor för att köpa ett par skor. Eller 500 kronor för lite kläder. Det är inte det. Men jag förväntar sig ett bra resultat av honom. Se att han går den raka vägen. Den rätta vägen som verkligen gynnar mig som en muslim. Som en pappa. Så kommer han att få det han vill. Och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمْ لَا يَقْضِي عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ أَيْنَمَا يُوَجِّهُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ هَلْ يَسْتَوِي هُوَ وَمَنْ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ. Allah subhanahu wa ta'ala säger Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: Allah drog ett exempel på två män. Den ena är döv, stum. Han bara ställer till bekymmer för sin herre. Oavsett vad han skickar honom eller ber honom om en tjänst, han utför ingenting. Så säger Allah: kan denna jämställas med en som påbjuder till det goda och förbjuder det onda? Alltså en fråga som är nekande egentligen. Nej, absolut inte. Det kan den absolut inte ställa sida vid sida. Så att vill vi vara bra, så måste vi vara positiva i ett samhälle. En rad olika exempel från Koranen. Men kanske undantag för en bror som sitter här inne, så är vi allihopa utlänningar i Sverige, inte sant? Det är ingen som nekar. Vi har utvandrat från våra länder för att komma hit till Sverige. Vad är det vi har fruktat i våra länder? Fattigdom, krig, ett ställe att sova i, en bra skola att få utbildning hos. Kanske vi fruktar någon ledare, vi kanske fruktar en sjukdom som inte vi kan få botemedel för, och så vidare och så vidare. Så vi har kommit hit till Sverige, vi sökte någon slags frid, antingen ekonomisk eller politisk. Allah subhanahu wa ta'ala vet bäst. Eller någon av oss kan säga: mannen, jag är bara hit för att mina föräldrar har kommit hit. Då har dina föräldrar sökt sig hit i skydd av detta. Är vi ensamma utlänningar egentligen? Nej. Profeten Musa alayhi salam, han var utlänning. Vad är det du säger om profeten Musa? Fruktar Allah Bilal? Wallahi, jag fruktar Allah. Han var utlänning. Han föddes i ett ställe och han blev uppfostrad hos vem? Hos Faraon, faro. Men vad hände? När han blev upp till vuxen ålder, så såg han två män som bråkade. Han knuffade den ena, så dog han utav hans fiende. Dagen efter så såg han en annan, eller samma person som bråkade med en annan person. Och det var en som tillhör hans folk. Så Mose skulle skydda honom, men de förstod att han hade dödat personen innan. Så vad är det han gjorde? Han sökte asyl, han flydde. Han flydde därför. Och detta är därför Allah subhanahu wa ta'ala vill välja ut honom. Allah subhanahu wa ta'ala valde ut Musa alayhi salam för att få bosätta sig hos Faraon, för att kunna flytta ut, jobba, skaffa sig styrka, skaffa sig kunskap, vända sig till Allah subhanahu wa ta'ala, återvända till det enda målet som Allah subhanahu wa ta'ala har skapat honom. Han flydde därifrån och gick ut. Och subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala beskriver det, de här koranverserna om Musa alayhi salam i kapitel 28, Al-Qasas. Säger Allah subhanahu wa ta'ala: فَخَرَجَ مِنْهَا خَائِفًا يَتَرَقَّبْ قَالَ رَبِّ نَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Han flydde ut därifrån och så tittade han sig omkring och så sa han till Allah subhanahu wa ta'ala: O Allah, skydda mig, eller låt mig få skydd ifrån de här orättvisa människor. Människor som behandlar andra orättvist. Så Allah subhanahu wa ta'ala lät honom gå sin väg. وَلَمَّا تَوَجَّهَ تِلْقَاءَ مَدْيَنْ قَالَ عَسَى رَبِّ أَنْ يَهْدِيَنِي سَوَاءَ السَّبِيلِ. Och när han vände sig mot Madian, ett folkslag, så bad han till Allah subhanahu wa ta'ala. Kolla nu, vad gjorde han först? Han gjorde dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Han åkallade Allah subhanahu wa ta'ala för att få skydd. Och så vände han sig och satte han sig på sitt spår, så vände han sig till Allah subhanahu wa ta'ala och gjorde dua på nytt. Här har vi lärdom. Håll dig kopplat till Allah subhanahu wa ta'ala genom dua. Som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: att dua och mukhul ibadah. Dua är själva koncentrationen i tillbedjan. Vill du kunna tillbe Allah subhanahu wa ta'ala koncentrerat, så håll dig till dua. Vänd dig till Allah subhanahu wa ta'ala med dua. Och det var Musa alaihi salam gjorde.
Och nu kan vi se hur positiv var Mose egentligen, som en utlänning, som en främling, som inte känner någon person överhuvudtaget. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, fortfarande i Koranen? وَلَمَّا وَرَأَ مَا أَمَدْيَنَا وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةٌ مِنَ النَّاسِ يَسْقُونَ وَوَجَدَ مِنْ دُونِهِمَا إِمْرَأَتَانِ تَزُودَانِ قَالَ مَا خَطْبُكُمَا قَالَ لَا نَسْقِي حَتَّى يَصْدُرَ رُعَاةٌ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ فسقى لهما ثم تولى الى الظل فقال رب اني لما اتيتني لما انزلت لي من خير فقير سبحان الله كون باشنا som är underbar. När han vände sig så såg han en samling av människor som har samlat sig runt om en vattenbrunn för att hämta vatten. Han såg en samling av människor och långt från dem, säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen med Mose, var det två kvinnor, två systrar som var lite långt borta. Han sa till systrarna, vad är det med er? Varför är ni inte där och tar vattnet? Så sa de, vi väntar tills de är klara. Vi väntar här och vår fader, han är en gammal far till oss. Han klarar inte av att göra det själv. Så vi har kommit hit för att hämta vatten och vi vill inte blanda oss med män. Vad gjorde Musa alaihi salam? Aktiv i samhället, som en utlänning, som inte hade någonstans att sova, som inte hade någonstans att skydda sig, som inte hade någonstans att vända sig. Inget mat, inget tak över huvudet. Han fixade vatten till dem och så vände han sig under trädskogen. Och så gjorde han dua till Allah subhanahu wa ta'ala. På grund av det han gjorde, vad gjorde Allah subhanahu wa ta'ala? Han lät deras far skicka en av systrarna för att kalla honom, för att belöna honom och ge honom tak över huvudet och ge honom ett arbetstillfälle. Subhanallah. Det var Musa a.s. Och så jobbade han hos honom och han avtalade om 8 år. Men Musa a.s. han jobbade 10 år. Så där ser vi hur positiv Musa a.s. var som en främling i ett samhälle. Som belöning Allah subhanahu wa ta'ala gav honom det han förtjänade. Han gjorde det som Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 13. Allah ändrar inte tillståndet hos något folkslag förrän de ändrar sig själva. Allah ändrar inte tillståndet hos något folkslag förrän de ändrar sig själva. Han ändrar sig själv så han fick tak över huvudet, pengar och så gifte han sig med en av systrarna och så vände han sig tillbaks för att avklara Faraon och avsluta Faraon och hela historien som inte jag vill gå in. Var Musa a.s. ensam utlänning i Koranen? Nej. Profeten Josef a.s. som räddade hela det egyptiska folket en gång i tiden, han var inte bara som en främling, han var som ett slav. Allah subhanahu wa ta'ala beskriver honom i Koranen, hela kapitel Josef, kapitel 12. Börjar med Allah subhanahu wa ta'ala säger, det är vi som berättar för dig de bästa berättelserna, där Josef såg en dröm, det är att 12 stjärnor plus solen och månen går ner en nedfall till honom. Så pappan som älskade honom, som är Jakob a.s. Sa till honom, berätta inte detta för dina syskon. De kommer bli avundsjuka. Och hela kapitel 12 berättar om Josef a.s. Syskonen blir avundsjuka. Och de bestämde sig för att ta död på Josef. Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade till en av dem att istället för döda honom, släng honom ner i brunnen. Och folk med karavaner som kommer förbi kommer säkert att plocka honom och få nytta av honom. Det är det som händer, subhanallah. En profet som såldes som en slav, som hamnade hos en minister i Egypten. Och kvinnan försökte förföra honom sexuellt för att utnyttja honom. Men han fruktade Allah subhanahu wa ta'ala. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. Jag söker skydd hos Allah. Hon förförde honom och reglade dörrarna. Lägg märke till. Hon är en högt uppsatt kvinna. Högt uppsatt kvinna. Har position. Och hon reglade dörrarna. Hon stängde dörr efter en annan dörr. Och hon sa till honom, jag har förberett mig för dig, Josef. En ung kille. Som gärna har energi i sin kropp. Som gärna vill bli av med det på ett eller annat sätt. Men han fruktade Allah subhanahu wa ta'ala. Han sa, ma'az Allah. Jag söker skydd hos Allah. Allah är mitt fäste. Sånt gör jag inte. Subhanallah. Han hamnade i fängelse efter att hon hade hämtat andra kvinnor och försökte med honom. Han sa till Allah, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahun asbu ilayhin wa akunanna min al-khasirin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Allah,
Hon har hämtat kvinnorna. Subhanallah. Kolla vilken position hon hade. Hämtade alla kvinnor. Och de sa till honom. Kvinnorna, lyssna på henne. Gör som hon vill. Han vände sig till Allah. Och så sa han, åh Allah, ett fängelse är bättre för mig. Vad gjorde han när han kom in i fängelse? Klagade han sig? Yttrade han sig? Grät han? Och ville inte göra någonting? Ville inte tacka Allah subhanahu wa ta'ala för att Allah subhanahu wa ta'ala lät honom hamna i ett fängelse? Nej, han var aktiv. Redan i fängelse. Vad gjorde han? Han gjorde da'wah. Två män som hade kommit in i fängelset samtidigt som honom. Den ena av dem har sett en dröm. Att han ger vin till sin herre. Och vin var tillåtet då. Att den ena gav vin till sin herre. Och den andra skulle korsfästas. Så att fåglarna skulle äta från hans huvud. Och han gav dem förklaringen. Han kunde tyda drömmen. Han gjorde da'wah i fängelse. Och han säger till dem. Inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billah. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Wa attaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min ahad. Alltså, vi har lämnat ett folkslag som inte dyrkade Allah subhanahu wa ta'ala och följer mina farfäder Ibrahim och Ishaq och Jakob. Vi ska inte dyrka någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala. Han var aktiv i samhället, i fängelse. Inte nog med detta. Vad gjorde han? Efter att han har hamnat i fängelset så kungen en dröm och ingen kunde tyda det här drömmen för kungen. Den ena av dem som klarade sig, den andra blir korsfästad. Den ena som klarade sig, han sa, jag kan hjälpa här. Yusuf kan göra detta. Han vände sig till Yusuf. Trodde ni att Yusuf a.s. skulle säga till honom, gå tillbaka till din kung och säga till honom, jag kommer inte att tyda den här drömmen för han låter mig komma ut från fängelset. Jag har suttit här som är oskyldig. Det gjorde han inte. Han förklarade till dem. Han var till nytta till ett samhälle. Han sa till dem, ni måste odla under 7 års tid och spara det och låt det vara utan att skala den. Utan det som ni använder. Och så kommer det att hända 7 andra år som det kommer vara svält. Det kommer inte regna. Ni kommer inte få ut någonting från marken. Så kan ni använda överskottet som ni har sparat. Sen kommer det komma ett år som människorna kommer att behöva hjälp. Han tydde drömmen för dem. Han var till ett samhälle, de var inte muslimer. De följde inte hans religion. Men han följde Allah subhanahu wa ta'ala. Och meningen varför Allah subhanahu wa ta'ala har satt honom på jorden är att tillkalla till det goda och förbjuda det onda. Så därför har Allah subhanahu wa ta'ala som ett resultat av det han gjorde. Vad hände? Yusuf alayhi salam blev som en kung i Egypten. Han blev som en kung i Egypten som ett resultat och tacksamhet för Allah subhanahu wa ta'ala. Vi befinner oss i Sverige och säger att det är ingen som vill acceptera oss. Inga arbetstillfällen. Vi får inget till jobb någonstans. Du vet vi är utlänningar. Du vet vi är inte svenskar. Du vet vi heter Mohammed och Mahmoud och Ahmed. Hur skulle du kunna få jobb? Hur skulle du kunna få jobb den gången du inte är aktiv i ett samhälle och visar dig själv? Det är därför vi läser Koranen. Wallahi, det är därför vi läser Koranen. För att se och lära oss någonting från den. Det är det som är meningen. Det är inte meningen att sitta hemma och säga de svenskar, de är rasister. Varför är de rasister? För att de har tagit emot oss. Det är vi som inte kan hantera dem på rätt sätt. Det är vi som är inaktiva. Skulle vi vara glada om Allah subhanahu wa ta'ala ger ett exempel i Koranen av en myra. En myra som var aktiv för sitt samhälle. Subhanallah. Ni kommer nu säga, vadå myra? Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 28 då Salomo, Suleiman, han går ut med sina soldater. Han går ut med sina soldater. Vad säger en myra? Till andra myror. Ja ayyuhan namnu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. O myror, se till att gå in i era hem så att inte Salomo, Suleiman, så att inte Salomo pressa sönder er utan att de känner av. Subhanallah. Likadant, vad gjorde Suleiman alayhi salam? Vad gjorde han? Han gjorde dua till Allah subhanahu wa ta'ala för att han kunde höra och han kunde tala med djur. Han kunde höra den här myran när den talade till andra. Han sa, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Han gjorde dua till Allah. Åh Allah, låt mig inte hindras från att tacka dig för dina gåvor som du har gett mig.
Inte nog med detta, en fågel, säger Allah subhanahu wa ta'ala och säger till oss hur pass aktiv den är. Den här fågeln heter på arabiska hudhud. Här fågel kallas det på svenska. Här fågel. Det är också med Suleiman alayhi salam. Suleiman, han hade militär och soldater. Inte bara av människor. Han hade det av djur, av fåglar, av myror, av olika slags djur i samhället. En dag så satte han upp alla sina soldater av djur. Och vem var det en av dem? En här fågel som var känd bland fåglarna. Vad säger Suleiman? Qala Suleiman ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. فمكث غير بعيد فقال احط بما لم تحط به وجئتك بنبع من سبع بخبر يقين اني وجدت امراه تملكهم ولها عرش كريم. الله اكبر. سليمان عن سير وفسير انت وهار فوجل اي عن انت هار اي عن انت نار ومنه يو كومر ات سترف هنم ني يو كومر ات سلكت هنم ام انت هان كومر ام انت هان كومر مين ett klart tecken och budskap. Han var inte långt borta länge. Så kommer han tillbaka och säger till Suleiman: jag fick reda på det som inte du känner till. Jag har sett en samling av människor. En samling av människor. Som härstammas av en kvinna. Och shaitan har försmyckat livet för dem. Så att de dyrkar solen istället för Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. En härfågel, en fågel. Som gör nytta för samhället han befinner sig i. Och vi befinner oss lata i Sverige idag. Och Koranen, wallahi, den är fylld. Om vi läser Koranen, den är fylld. I Surat Yasin, vad säger en man? وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. En man kommer springande från andra delen av staden, av byn. Och säger, åh mitt folk, följ sändebuden. Subhanallah. Inte nog med detta. Vi läser och vi har läst om Ashab al-Ukhdud. De som har fått sitta på elden som kungen brände upp dem. En pojke som kämpade. Och vad är det han gjorde, subhanallah? Allt detta är från Koranen. Hur pass positiv man måste vara i ett samhälle. Pojken som offrade sig själv. Ni känner säkert till historien. Skulle jag dra det så kommer det röja jättelänge. Som inte kungen kunde döda honom. De tog honom högst upp till berget. De kunde inte döda honom. Inte havet. De kunde inte döda honom. Han sa till kungen, du kommer aldrig att lyckas att döda mig. Och han lärde sig från en trollkarl och från en präst. Ni känner till hela historien. Till slut så sa han till kungen, det enda sättet som du kan ta död på mig är när vi har en högtid. Du samlar alla människorna och du tar en pilbåge från mina egna. Från mina egna. Och du tar den och du säger högt, Bismillahi Rabbil Ghulam. Berättelsen finns här i Bukhari. Du tar denna. Och det är därför vi säger om Surat Al-Ukhdud. Qutila Ashab Al-Ukhdud. An-Nar Zat Al-Waqud. Idh Hum Alayha Qa'ud. Wa Ma Naqamu Minhum. Subhanallah. Vi läser detta i Koranen. Han sa till kungen, det enda sättet som du kan ta död på mig, att du tar en pilbåge från mina. Och du säger Bismillah i Guds namn. Herren av pojken. Och du riktar dem mot mig. Och så släpper dem mot mig. Och träffar mig här och så dör jag. Och när han gjorde detta kungen. Vad hände? Vad är resultatet? Han dog. Hela byn blev vald. Följde hans religion. Vad gjorde kungen? När de hade ändrat sin religion. Från kungens religion till hans religion. Han brände dem levande. Så att ett barn sa till en mamma. Som hon håller på och ger upp. Subhanallah. Barnet sa till sin mamma. Åh mamma, stå ut. Och detta finns här i Bukhari. Tre barn som talade vid, som spädbarn. En av dem är det här barnet. Al-Bukhari. Han sa, åh mamma, stå ut. Sannoliken så är du vid rättvisans sida. Subhanallah. Inte nog med detta. Läser man Koranen och går vidare. Wallahi, man finner hur mycket som helst egentligen i Koranen. Hur vi ska vara. Men vi behöver inte stanna länge där. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han var ett exempel av att vara positiv redan innan islam. Redan innan islam, vad hände? Han var vanlig människa i Mekka. Som hjälpte människorna. Och som var till nytta för människor. Så kom en man
som hade sålt från Arasha, kallas det. Han hade några kameler med sig och några djur, och han sålde dem till en man i Mekka, och han vägrade honom pengar. Och han sa, vem är det som kan hjälpa mig? Så på ett eller annat sätt så sa de, den här mannen kan hjälpa dig, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han gick till Abu Jahl och han knackade på hans dörr, och så sa han, ge honom hans rättighet. Abu Jahl, han bara lydde och gav honom rättigheten. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, jag har blivit kallad innan islam till en kommitté, till ett kommitté. Om jag blir kallad i den nu under islam, så hade jag accepterat. Vad gick det ut på? Att ge stöd åt dem som blir illa behandlade. Subhanallah. Detta är vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam sa, att det är inte vad som helst, mina syskon. Wallahi, det är inte vad som helst. Det är frågan om att kunna lyda Allah subhanahu wa ta'ala, att vara positiv i ett samhälle. Och han säger, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, لقد شهدت في دار عبد الله بن أبي جدعان حلفا لو دعيت إليه في الإسلام لأجبت. Jag har blivit kallad, eller jag har bevittnat en kommitté hos Abdullah ibn Jid'an. Om jag blivit kallad till det under islam, så hade jag accepterat. Subhanallah. Han säger till oss indirekt, ni måste hjälpa dem som är illa behandlade, muslimer som icke muslimer, praktiserande som icke praktiserande. Varför? Du gör detta som en handling mot Allah subhanahu wa ta'ala. Vi gör inte detta för att vi ska vara positiva. Jag gör inte detta för att folk ska säga, Mohammed han är duktig, eller Bilal han är duktig, eller Mahmud han gör goda saker. Nej, vi gör detta för att visa att vi måste vara positiva. Vi måste vara positiva i miljön som vi befinner oss i. Kan jag ta bilen, eller kan jag ta cykeln istället för bilen, så gör det. Kan jag ta kollektivförbindelse istället för annat, så gör det. Du kallas inte för lathet. Och vi har sett det, subhanallah, icke-muslimer som vi lever bland. Han har det senaste Mercedes, eller det senaste Volvo, och så cyklar han till jobbet. Om du frågar honom, varför cyklar du? Vad säger han? Det är bra för motion, men spar miljö. Wallahi, jag jobbar i en butik. Många gånger säger kunderna, jag vill inte ha en plastpåse, för att de vet om att det är till skada till samhället. Men vi tänker inte på detta. Vi tänker inte på detta. Man bör göra det som en troende. Wallahi, om vi gör det för Allah subhanahu wa ta'ala skull, så kommer vi att få belöning hos Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ger oss belöning för det vi gör, inte för resultatet. Om du gör någonting och har avsikten att du gör det för Allah subhanahu wa ta'ala skull, och du uppnår inte det resultatet, du får belöning. Det spelar ingen roll. Om du går ut på stan och kallar till islam, eller om du knackar på en kompis och säger till honom, kom ska vi be, kom ska vi börja be, följ med mig till moskén, och han vägrar, du har gjort ditt, du får din belöning. Även om inte han ber, även om inte han följer dig, även om inte han gör så som du säger eller ber honom om, du har gjort ditt. وَمَا عَلَى رَسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينِ. Ett sändebud kan endast berätta, säger Allah subhanahu wa ta'ala. Sannoliken så kan ett sändebud endast förmedla vidare, inget annat. Så att vara positiv betyder inte att jag ska sitta och lära andra Koranen. Det är inte bara det som är positivt. Det är en del av att vara positiv. Men wallahi, man kan vara positiv genom att avlägsna skräp från marken. Som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger ett uttalande, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Och en annan hadith, bid'un wa sittuna shu'ba. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, iman består av en del och 70. Och när profeten säger en del, det är mer än 2 och det är mindre än 10. Så det är mellan 3 och 9. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, iman består av en del och 70. Så mellan 73 till 79 delar. Högst av det att säga la ilaha illallah, och lägst av det att avlägsna skräp från marken. Detta är att vara positiv. Men vad gör våra ungdomar nu för tid? Äter bananen och slänger det på gatan. Dricker Coca-Cola-burken och slänger det vad som helst. När man går ut på stan eller i skolan, wallahi, man smutsar ner som bara detta. Var iman, mina syskon. Wallahi, var iman. Var iman, du befinner dig bland icke-muslimer, bland icke-troende, bland folk som inte följer Allah subhanahu wa ta'ala, bland folk som verkligen är behov av att lära sig någonting om Allah. Du kan vara anledningen till att den här
personen blir muslim och du kan vara anledningen att den här personen inte blir muslim på grund av dina beteenden, på grund av ditt agerande, på grund av ditt negativitet, att du är negativ inställd istället för att vara positiv inställd i ett samhälle. Miljön som vi befinner oss i är vi ansvariga för. Wallahi, vi är ansvariga för det här miljön som vi befinner oss i. Att plantera, att göra saker och ting. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa, om en av er har en frö i handen eller en liten växt i handen, och man ser och upplever att domedagen håller på att inträffa, se till att plantera detta. Vad betyder det? Oavsett vad du tänker, det kanske inte är det rätta. Oavsett vad du tror, det behöver inte det vara det som är rätt, mina syskon. Så det som är rätt är det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska vara. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vad säger han? En kvinna tillträdde elden, helvetet, på grund av vad? Detta är en praktiserande kvinna som utför sina plikter enligt islam. Men hon tillträdde elden. Varför? För att hon har hållit en katt hemma, inlåst. Hon gav inte den mat och hon lät inte den gå ut och äta själv. Så vad är resultatet? Hon hamnade i elden. Likaså så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att en kvinna av israeliterna betyder de som följde profeten Jakob alaihi salam, han kallas för Israel, en av hans folk kommer att tillträda paradiset. Vad är det för kvinna? Hon var en prostituerad kvinna, subhanallah. Varför skulle hon tillträda paradiset? För att hon utförde sina dåliga handlingar under natten, men på väg hem såg hon en hund som håller på att dö av törsta. Hon gick ner till en brunn och hämtade vatten till den här hunden med sina skor som behållare. Allah subhanahu wa ta'ala gav henne paradiset. Så att mina syskon, att vara positiva i ett samhälle, det betyder inte att jag ska bara vara i moskén, be 5 gånger om dagen, tvätta mig och sitta i moskén och säga jag har ingenting med omvärlden att göra. Det är lika viktigt att vara i moskén som att vara positiv ute. Det är lika viktigt att du visar islam inne som du visar den i skolan. Våra ungdomar nu för tiden, de säger i skolan att vi är muslimer, men de visar ingenting positivt överhuvudtaget. I skolan säger de att jag heter Mohammed eller Mahmoud, och sen på väg hem så kramar man den ena tjejen eller den andra, eller står med cigarett i handen, eller smutsar ner skolan, eller snor andras cykel medan andra tittar på och säger att det inte är din cykel. Vad är det vi förväntar oss av ett samhälle vi befinner oss i, som vi har kommit hit som gäster egentligen för att kunna få en frid stad, ett ställe att kunna bo i, ett ställe att kunna bosätta oss i? Vad är det vi kan förvänta oss när vi inte gör så som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss att vi ska göra? Så att mina syskon, att vara positiv i ett samhälle, det är inte bara att så att säga göra da'wa. Det är en del av att vara positiv. Men wallahi, du kan göra da'wa genom dina beteende. Wallahi, det är en man som var gift med 2 kvinnor i Malmö. Och det var lagligt, han importerade dem bägge 2. Han var gift med 2 kvinnor i Malmö. Och han behandlade dem väl. Hans granne var en 80-årig gammal dam. Och hon såg vilken behandling han behandlade den här, hans dam. Vilken god behandling han behandlade. Och det är bara en lärdom från profeten. Khayrukum, khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. Den bästa av er, det är den som behandlar sina fruar bäst. Och jag är er bästa, sen profeten. Så han, den här mannen, han har lärt sig från profeten. Kolla, han var positiv, men utan att han visste om. Efter ett tag så flyttade han ut därifrån. Och kvinnan hamnade i ålderdomshem. Och hon bodde där ett tag. Helt plötsligt kallade de med en imam i Malmö för att kunna besöka det här ålderdomshemmet. Så vände sig en av våra kollegor, Ayub heter han. Så vände han sig dit. Så var det en dam som ville bli muslim. Hon var 86 år. Så sa han till henne, kan jag bara få reda på vad är anledningen bakom detta? Så sa hon, sannoliken, jag bodde granne med en man som var gift med 2 kvinnor. Och han behandlade dem så bra som jag aldrig sett i hela mitt liv. Och jag vill gärna dö
enligt hans religion. Och han sa till henne, det är bara att vittna att det inte finns någon Gud utom Allah. Och erkänna att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är hans tjänare och sändebud. Och hon var kristen. Så han sa till henne, och du måste vittna att Isa, Jesus, är Allahs sändebud och inte Allahs son. Subhanallah. Hon hann inte fasta eller be eller betala almosa. Sen dog hon 1,5 månad senare och var sjuk. Kolla vad den här mannen gjorde. Kolla vilken belöning han fick från Allah subhanahu wa ta'ala. Han visste inte om detta. Så vad är det som fick henne att följa hans religion? Wallahi, det var hans beteende. Så jag ska inte förvänta mig att den här nissen, eller det här samhället, eller socialförvaltningen, eller arbetsförmedlingen, eller Skatteverket. Och nu när vi snackar om Skatteverket, subhanallah, det är att vara positiv muslim, att inte lura skatten. Att inte lura staten på skatt. Att vara positiv muslim, att inte ljuga på socialbidragsbehovet. Och skriva där under att wallahi, jag är behov. Man säger egentligen wallahi, jag svär. Egentligen. Jag har skrivit på heder och samvete att jag inte har några ägodelar. Så äger man kanske ett hem. Eller ett hus i Libanon. Eller Egypten. Eller Bosnien. Eller Somalia. Eller man har förmögenhet. Fukta Allah subhanahu wa ta'ala. Och äg hur mycket du vill. Men var god människa. För att den gången de avslöjar dig. Du smutsar inte ner dig själv. Wallahi, du smutsar ner hela islam. Så att mina syskon, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lärt oss väldigt mycket. Wallahi, att vara positiv. Det var en kung för länge sedan. Och det här är bara berättelse av de som är tabi'in. Tabi'in är de efterföljeslagarna. Generationen efterföljeslagarna. En gammal farbror som håller på att plantera olivträd. Och vi vet om och känner till att olivträdet, det tar 30 år innan den blir tillräckligt stor så att man kan plocka oliver från. Olivträdet tar 30 år innan man kan få frukt. Kungen gick förbi och sa en gammal man och sa, hör du gamla mannen? Och detta har hänt på riktigt. Hör du gamla mannen, vad är det du gör? Han sa, jag planterar olivträd. Så sa han, du är tillräckligt gammal. Du kommer inte kunna äta ifrån den. Vad besvarar den här mannen? Våra farfäder planterade och vi åt. Och vi planterar och våra barnbarn äter. Sa han. Så kungen blev glad. Han sa, wah. Alltså detta, när en kung gick förbi och han säger, wah, det betyder ge honom belöning. Så han fick 1,000 dinar. 1,000 dinar. För att han var så positiv inställd. Subhanallah. Kolla. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Den som fruktar Allah, Allah ger honom en utväg. Så sa han till kungen efteråt, ser du kungen? Sa han till kungen. Ser du kungen? Ett olivträd ger frukt efter 30 år. Min träd gav frukt efter en halvtimme. Så sa han, wah. Så fick han 1,000 dinar ytterligare. Subhanallah. Kolla vad Allah subhanahu wa ta'ala gav den här mannen. För att han var positiv inställd. Så det är inte frågan att man ska gå dit med ett resultat framför sig. Man ska gå dit med avsikten att jag gör detta för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Jag ska vara positiv i ett samhälle som jag befinner mig i för att vara till nytta. För att vara till nytta. För att vara till nytta i det samhället som att vara i. Och en annan subhanallah följeslagare som heter At-Tufail ibn Amr al-Dusi. När han blev muslim, han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och så blev han muslim. Som ett resultat av det vände han sig till sitt hem och så sa han till sin fru, jag måste förklara skilsmässa mellan dig och mig för att jag har blivit muslim och jag följer religionen av Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vill du vara min fru så måste du acceptera hans religion. På en gång, vad är det som hände? Hon blev muslim och 70 personer av hans stam blev muslimer. En av dem, vad heter han? Abu Huraira. De flesta av hadiserna som vi läser idag är från Abu Huraira. Tänk nu, vem är det som får lika mycket belöning som Abu Huraira har fått? Den här At-Tufail ibn Amr al-Dusi. Varenda sak som vi läser om Abu Huraira kommer den här mannen som är ursak bakom hans islam att få lika mycket belöning. Så att den gången jag ska vara positiv mina syskon är inte för att jag ska få ett resultat idag.
resultatet kan jag få det lite senare. För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa: "Yamut ibn Adam wa yanqati amaluhu illa min thalas." Adams ättlingar dör och deras handlingar avslutas utom genom tre handlingar. Och en av dem, det är ett barn som okallar, som gör dua för en. Subhanallah. Tänk att du är positiv mot ditt barn, uppfostrar ditt barn enligt islam, lär ditt barn enligt islam. Du dör och du lämnar det här livet. Och vad händer? Du hamnar i din grav. Och ditt barn är orsak till att du får belöning som tickar hela tiden, hela tiden, hela tiden. Varför? För att du har uppfostrat ett barn som är till nytta. Du har gjort någonting som är till nytta, om du har lämnat kunskap efter det eller om du har lämnat annat. Så att mina syskon, vad är det som kan få oss att vara positiva? Inshallah, väldigt kortfattat. Det som kan få oss att vara positiva, för det första, det är tro på Allah. Iman, att tro på Allah subhanahu wa ta'ala. Veta vad är det som väntar mig den gången jag är troende, praktiserande, gör detta för Allah subhanahu wa ta'ala. Att jag lämnar alla synder. Och då menar jag som en ungdom, att krama tjejer, att titta på Facebook på halvnakna brudar, att titta på filmer som kan få mig till att tänka negativt, att lyssna på musik. Den som är lite äldre, att man fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, lär sina barn. Frukta Allah subhanahu wa ta'ala och lär sina barn genom att be dem utföra saker och ting, så man är ett exempel för sina barn. För att våra barn lär sig inte från det vi säger, de lär sig från det vi gör. Inget annat. Wallah, mitt barn lär sig absolut ingenting från det som jag säger, men den lär sig från det jag gör. Mitt barn ser vad jag gör och han lär sig från detta. Jag kan sitta och babbla för mitt barn en timme, två timmar, tre timmar, kommer mitt barn att säga: "Pappa bara snackar." Men om jag bara gör vad jag ska, kommer barnet att lära sig. Så det kan få mig att vara en god muslim, positiv i ett samhälle. Lära mig vad är mina skyldigheter och vad är mina rättigheter från andra. Men lär mig först och främst mina skyldigheter gentemot samhället jag befinner mig i. Wallahi, jag säger wallahi en gång till. De här människorna som vi lever bland, som är icke-muslimer. Jag ska inte säga svenskar, alhamdulillah, det är många som är svenskar som är muslimer. Men de människor som är icke-muslimer, som finns runt omkring oss, kommer att hänga sig på våra halsar på domedagen. Wallahi, de kommer säga till Allah: "Åh Allah, straffa honom. Han gick i samma klass som mig. Han gick i samma skola som mig. Han var min granne. Han var min kompis. Men han sa ingenting till mig om islam. Han försökte inte visa mig." Kom ihåg vad Josef gjorde a.s. i fängelset. Kom ihåg vad Musa a.s. gjorde. Kom ihåg vad profeten Muhammad a.s. gjorde. Kom ihåg vad följeslagarna gjorde. Dog de i Mekka och Medina? Nej. Wallahi, de dog runt om i världen för att berätta vidare. De förstod religionen och de förstod vad vi är ute efter, mina syskon. Så att det kan hjälpa oss att vara positiva i ett samhälle. Och vi måste ha klart för oss att vi kommer att tillfrågas efter det som Allah subhanahu wa ta'ala gav oss. Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Alla taziru waziratu wizra ukhra." Det är ingen som kommer att straffas för mina synder. Och ingen som kommer att straffas för dina synder. Och ingen får belöning för dina goda handlingar. Liksom ingen får belöning för mina goda handlingar än oss själva. Så att mina syskon, vi måste lära oss. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel Al-Isra 17. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَكُلُّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ. Och var människa, lät vi ens handlingar vara hängande på hans hals. Och på domedagen kommer de att få en bok som de kommer att läsa. Som mina syskon, att vara positiv i ett samhälle, det kan vi vara när vi vet vad det är för budskap vi har. När vi vet vad det är för meddelande vi har fått från Allah subhanahu wa ta'ala. Men så länge som inte vi känner till, barakallahu fi, så länge som inte vi känner till vårt vistelse på jorden, varför Allah subhanahu wa ta'ala skapade oss, vad är meningen med livet, varför finns vi här? Är det för att äta, köpa en bil, köpa en Mercedes, köpa en Volvo och skaffa mig en villa och gå på skolan och skaffa mig ett jobb och skaffa mig en position i samhället och jag ska vara chef och jag ska ha detta och jag ska leva och sen dör jag och så hamnar jag i graven? Varför är jag förnyttad?
Meningen är att jag ska få någonting hos Allah subhanahu wa ta'ala. Ett ansvar som vi har gentemot oss själva, våra barn, våra fruar och ett samhälle som vi lever i. När jag väl lär mig detta, Allah, vi kommer att agera och hantera livet på ett helt annat sätt än vad vi gör, så som vi gör idag. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Har jag sagt någonting som är bra, så är det enbart från Allah subhanahu wa ta'ala. Har jag sagt någonting som är dåligt, så är det enbart från shaitan som försöker vilseleda mig. Så är det från mig själv och från shaitan som försöker vilseleda mig. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att skydda våra muslimska bröder runt om i hela världen. Och Allah, skydda våra bröder runt om i hela världen. Och Allah, skydda våra bröder runt om i hela världen. Alla de som är svaga, alla de som torteras, alla de som inte har ett hem. O Allah, vi ber dig att vara till hjälp i våra syskon runt om i hela världen. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayk.